Ja, men vad fin du är. Och så huvudet lite på sned. Så. Tusen tack. Tack så mycket. Det var inte så länge sedan som man tog bilder med en sån här. Och då kunde man ju bara ta så många bilder som rymdes på kamerarullen. Och dessutom så visste man inte hur bilderna blev innan de framkallades. Och titta vad fint det staketet är när man står så. Det ska jag dokumentera. Men idag har smartphones kamera och man kan dessutom filma och redigera direkt i telefonen. Och så ser man ju också resultatet direkt. En hel värld av möjligheter helt enkelt. Rosenknoppen. Den var fin. Bilderna sparas automatiskt i telefonen. Men var noga med att säkerhetskopiera din telefon eller koppla upp den mot molnet. Då har du alltid en backup om telefonen skulle gå sönder eller om du får den stulen. Vill du lära dig mer om hur man sparar bilder i molnet, så gå in på tidigare Seniorsurfarskolan avsnitt 5 under rubriken Bilder och filmer. När man filmar kan man välja olika effekter som till exempel slow motion, att det går extra långsamt. Det kan vara ett ganska kul sätt att manipulera verkligheten på. Nu låtsas du att jag är en fågel och flaxar. Exakt. Och titta vad fint det blir så sakta. Titta. Ja, titta. Ja, Kattis var en alldeles enastående bra fågel. Vi filmade i ultrarapid så det blev nästan som en ballerina kan man säga. Ja, så kan det se ut. Men det kan också vara ett sätt att hinna uppfatta detaljer på. Här är min fågel. Nej, men... Ja, det var ju. Det är, ser du en den? Annan fågel. Ja. Nu. Där kommer den. Kolla. Där kommer. Titta vad snyggt. Åh, oh, det var jättesnyggt. Ja, det där var ju ändå ganska kul. Och man kan också välja att filma med uppsnabbad hastighet om man hellre vill det. Googla gör vi för att söka information på nätet. Det är många vana vid nu. Och på Google-appen finns det en väldigt smart funktion. Nämligen en kamerasymbol man kan trycka på om man stöter på någonting som man inte vet vad det är för någonting. Ta det här till exempel. Vad är det för blomma? Tar man och riktar kameran, klickar. Och väldigt snabbt så får jag upp information om att det är en orkidé. Alltså vi googlar och kollar vad det är för svamp, tycker jag. Google. Ja. Om man hade den här Google-län så skulle man kunna fotografera den och se vad det var. Ja, men ta fram Google ja, så fotografera den. Så, ta en bild. Så, där har vi bilden. Det är en typisk ringbroking. Det kan vara mycket intressant. Till exempel om man är i svampskogen. Vad bra om man kan fotografera en svamp och få reda på vad det är för en svamp. Det är ju jättefint. Något som jag tyckte var väldigt praktiskt i gamla kameror, det var sån här självutlösarfunktion. Ni vet, man kunde ställa kameran och så kunde man fördröja fotoögonblicket så man hann ställa sig på plats och vara med på bilden. Men en sån här funktion finns nästan i alla smartphones nu för tiden. Det ser bara lite olika ut beroende på vilken telefon du har. Men man kan säga i korthet att det är en liten symbol vid kameran som man trycker på. Och så kan man välja mellan olika sekunder, i mitt fall här mellan 3 och 10 sekunder. Och så hinner man ställa sig med sina kompisar eller släktingar och vara med på bilden. Vi har ju lärt oss att ta en självutlösarbild här. Vad bra! Det är väldigt bra. Det använder du förstås redan. Nej, nej? Kanske vi får lära dig någonting. Ja, men då får jag lära mig någonting. Hasse, du kommer ihåg hur man gör, eller hur? Man tar fram sin telefon, man trycker på kamera. Yes. Mm. Och sen har man en pil där uppe. Ja, det var den vi tryckte på. Då trycker man på den. Yes. Och så kommer det en lång rad med symboler där nere. Ja. Och då är det en klocka. Mm. Och så står det 3 sekunder eller 10 sekunder. 3S, 10S. Då tar du 10S så vi hinner. Så, då sätter vi upp den lilla, lilla kameran här. Yeah. Där ser det väl jättefint ut, gör inte det? Och där kom du också, ja. Bra, är ni beredda? Ja. Yes. Då åker vi här.
5, 4, 3, 2, 1. Hej! Ja, det här var ju egentligen inte så svårt. Tycker du ändå att det är lite knepigt så kontakta en vän eller en släkting eller ett studieförbund, förening eller ett bibliotek nära dig.